Hej och välkomna till Rickards grogg. Idag så ska vi göra en absintdrink, eller vi ska visa hur man drack eller fortfarande dricker absint så här traditionellt. Och då har vi liksom blivit lite så här tagit vad vi har för grejer då. Egentligen finns det speciella absintskedar, men här är, jag vet inte vad jag ska föreställa. Det är typ någon så här tesil eller någonting, och där har jag några vita sockerbitar. I alla fall, vi tar en sak i taget helt enkelt. Här har vi då vår absint, Lefe. Jag är lite knepig sån här, men jag vet inte fan vad jag ska föreställa. Jag kommer säkert spilla. Nej, gjorde det inte. Ja, vi tar 4 centiliter i alla fall. Klassisk grön absint. Helt enkelt. Sätter vi på korken här. Oj, den så här flyger. Jag vet inte, det är någon speciallock. Men vi ställer den här så länge. Det blir bra. Och då tar vi då den här specialskeden. Lägger den här. Och här är egentligen en så här oljechaufräs. Ja, men man så här drisslar över olja. Men grejen är att man ska liksom långsamt låta vattnet. Ja, det är inte jättelångsamt, men låta det liksom droppa över sockret så här. Dropp. Ja, här är också en sån här video man får klippa lite i. För här kommer ju ta ett tag då. Undrar om jag bara skulle tagit en sockerbit. Ja, det börjar ju lösas upp då. Och det tycker vi är svinekul. Dropp. Undrar om det är för små hål egentligen. Som sagt, ska man ju röra om det här lite, och den här kan man röra bra med den här. Kanske kan göra så här lite. Kolla, smart. Jag är smart! Undrar om det skulle gå att tända eld på nu? Det tror jag inte, nu är det så mycket vatten. Men ja, en skön sätt. Man får liksom ta vad man har. Oljedrisslare. Någon sorts gammaldagsad tesil. Jag vet inte. Något tufft glas. Ja, men vi testar. Ja, alltså, jag tycker det här är jättegott alltså. Men jag älskar ju lakor som fan. Alltså, jag vet inte. Ja. Nu låter jag jävligt oseriös om jag säger att det luktar eller smakar som sambuca, men lite, eller kanske oso. Det är ju lite samma effekt, det blir så här grumligt och så, men... Ah, vi säger så. Skål, grattis världen, glad fredag. Tamme fan. Hej.